Men hallå, hallå på er. TV Team Sweden här igen med er som alltid. Tog en tuben ledig idag igår. Min kamera har gått sönder, så nu är det Mac-skiten här som Christer snackade om. Så att, jag ska ge mig ut imorgon och köpa en ny kamera. Ska ha en som man kan ta med ut faktiskt också. Så att det finns webbkameror som man kan ha. Både i USB och faktiskt som en sorts manick man kopplar till mobilen. Ska testa det. Ja, jo. Den här bilden är väl ganska grisig, va? Så texten innan är... väntar på den 36:e injektionen. Som kommer med den 64:e varianten. Som kommer med den 20:e vågen. De är inte så snygga där. Ja, Walking Dead. Jag vet inte vilken film det där är från. Men det är inte Walking Dead. Jag känner igen det där. Det vet väl ni andra som ser mycket film kanske. Men är det inte någon sån här Hobbit eller någon sån här? Jag kommer inte ihåg vad det här kan vara för någon. Men ja, äckligt ser det ut i alla fall. Ja, ja, hur är det annars då? Ja... Man har ju fått lite så här mess och meddelanden från folk nu som faktiskt har varit emot jabben hela tiden men som nu tänker ta den. Några kompisar i Stockholm och så där. Det har ju med arbetssituationen att göra. Vad man får lov att göra i livet och inte. Men jag kan ju säga att av det som jag har sett senaste veckorna bara så är jag ju mest orolig för. Mer än att ta skiten är jag rädd för att det här aldrig kommer att sluta. Att det som många har sagt att när det väl börjar med V-pass så kommer de aldrig att sluta med det. Och då är det slut, va? Då är det färdigt, då får vi inte lov att göra någonting. Så ja, jag har sagt att jag ska göra mer positiva avsnitt, det har vi gjort också. Sist snackade vi 80-talsmusik och vi kommer tillbaka till det. Ska köra live med... Tintin och Christer väntar jag fortfarande på att han ska ha tid att göra trumpan. Men han har ju fullt upp med sina sändningar när jag ligger och sover. Då. Så att vi ska väl se om vi hittar någon tid snart. Vad fan vad dimmig jag ser ut. Eller mina linser som jag skit. Det ordnar sig. Jag ska köpa en ny kamera imorgon tror jag. De är billiga. De ligger fan 300-400 spänn. Bra kameror. Så. Men bra kanske jag inte ska säga. För jag köpte en bra. Den höll inte speciellt länge. Men, jag har köpt USB-kontakter idag och kollat och stämt av. Men det är inget fel på Macen i sig. Datorn är bra, sådär. Men jag tänkte att jag skulle läsa en grej i alla fall som är relevant i de här tiderna. Och ja, ni har kanske sett den själv ute på sociala medier. Eller så inte. Så kan vi prata om lite annat sen. Sen ska jag försöka komma ihåg att jag ska lägga ut efter det här en väldigt speciell julvisa. Kan ni tänka er vem som har gjort den här julvisan? Om ni inte har sett på hans kanal sista dagarna så vet ni inte det. Men jag har fått tillstånd att lägga ut den här Bob Dylan-aktiga jullåten på svenska. Jag tycker den är rolig och bra och verkligen sägande om julen för många. För väldigt många. Det tar vi sen. Vi börjar med att jag läser upp det här då. Jag ska läsa mer om Trump-boken också i dagarna tänkt. Men det är bara måndag då. Det har varit mycket den här helgen. Wow. För att inte tala om Formel 1. Allting avgjordes på sista varvet när Verstappen vann över Bengalo-maffialedaren Hamilton. Där fick han, sa ju det. Karma, karma. Han leder och han vunnit 7 raka VM. Han håller på med sitt Bengalo-maffia-skit. Han leder hela loppet. Allt är klart. Inga problem. Så pajar en bil. Det blir sån här pace car. Och sen ett varv för och så har Verstappen bytt till supersnabba röda slicks. Och Hamilton har slitna, hårda, vita. Och han kör om och vinner. Det var ju en otrolig känsla att se det loppet igår. Ja, kom på det mitt i här. Lite glädje i mörkret. Och det är mörkt som fan ute just nu. Klockan närmar sig väl 16:30 skulle jag tro. Jag läser den här. Ni som inte har hört det här kanske kommer att bli skrämda. Och med all rätt. Så därför tycker jag den här bakgrundsbilden passar. Alltså vänta på den 36:e jabben. Den 64:e varianten. Som kommer den 20:e vågen. Och allt det här är helt meningslöst. Inget av det här hade behövt göras.
Alla är totalt uppskrämda. Masshypnos, diktatur, apartheid och majoriteter, precis som demokraterna i USA och sossarna i Sverige, liksom, ja, men man måste ju ställa upp och hjälpa alla. Och tänker du inte på de äldre? Var någon som skrev till mig, nej, jag vill såklart att alla äldre och framförallt mina egna släktingar ska dö. Alltså, vad är det för människor som kan säga sådana grejer? Nu ska vi se, nu ska jag på mig lite ljus i mobilen. Jag ska ta på mig mina asfula läsglajer, för annars blir det inte mycket läst här. Får ni se vad ni tycker, om ni orkar med det här. Det är någon som klagar sen, men skiter jag i. Jag läser den då. Jag ska se om jag kan läsa den på ett sånt sätt då, att inte jag blir spärrad och blockad och gulad och grönad och rödad och allt det. Totalt har, nu vet jag inte om den här är skriven, men det ser ut som att den här är skriven ganska nyligen faktiskt. Och jag tror på den här statistiken, för jag känner igen den från mycket annan forskning som jag själv har gjort. Fan, det som lyser i mina glajer här. Det är datorn som blixtar. Ah, fan, det är helt märkligt. Ah, ja. Ni tittar på de här äcklarna där istället. Totalt av 14 540 kollat vippen med C21 från den 29 november 2021. Det är ju liksom... Ja. Fram till 29 november. Okej. Det måste ju vara Sverige då. Medelåldern för de som har kollat vippen med C21 är en bit över 80. Medellivslängden i Sverige ligger på 80,6 år för män och 84,3 år för kvinnor. Antal inrapporterade getingverkningar av stearinet fram till 2 december 2021 är 86 619. Av dessa har endast 17% eller 15 115 stycken handlagts. Av de handlagna getingverkningarna räknas 52% som allvarliga, inklusive 339 kolavippenfall. Källa Läkemedelsverket. Av de olika stearinen är endast villkorligt, alla de olika stearinen är endast villkorligt godkända, och långtidsstudierna pågår nu på global nivå där alla vaccinerade ingår. Fan, det är dimmigt på mina glajer. Det är intressant att jämföra diagrammet på Läkemedelsverkets hemsida över de vippenkolade, de som har kollat vippen, alltså med C21, med diagrammet för inrapporterade getingverkningar. Och ni vet, jag vågar inte säga bi, så ni fattar. De yngre har låg sannolikhet att kolla vippen med C21, men har ganska hög sannolikhet att få getingverkningar av spolarvätskan. Dödligheten i C21 och exempelvis åldersgruppen 0-34 redovisas av Läkartidningen till 0,004%. Alltså, det är nix nothing. Att skydda den äldre befolkningen är en befogad åtgärd, anser jag. Men en risknyttaanalys för den yngre delen av befolkningen vore välkommen. Vi får ständigt höra om alarmerande siffror som inlagda på AVI. Jag tvekar inte på att de anställda där har en ansträngd arbetssituation. Men om man tittar på statistiken för AVI så sticker inte 2020 ut, utan har faktiskt lägre antal vårdtillfällen än 2017-2019. När det gäller situationen på AVI så är det mer relevant att titta på den drastiska minskningen av antalet AVI-platser som har skett över tid. Antalet vårdtillfällen på AVI 2017, 45 368. Antal vårdtillfällen på AVI 2018, 46 123. Alltså nästan samma. Antal vårdtillfällen på AVI 2019, 46 024. Där minskade det lite med några hundra varje år, va? Men sen kommer vi då till 2020, vårt speciella C21-år. 44 539. Alltså, ja, 1000 till 1800 mindre då. Så det har ju absolut inte varit någon panik liksom, va? Den 7 december 2021, alldeles nyligen då, var det 48 personer inlagda på AVI med C21 i hela Sverige. Källa, Svenska intensivvårdsregistret. Jag säger inte att C21 är en bluff och är inte emot stearinljuset. De åtgärder som satts in står dock inte i proportion till vad statistiken visar. Om man jämför hur många som årligen avlider av säsongsflunsan jämfört med C21, så är det inga alarmerande skillnader. Man kan också undra varför den enskilda individen ska ta ansvar och kobla upp när spolarvätsketillverkarna har friskrivit sig allt ansvar vad gäller eventuella getingverkningar
Och F-bolagen inte betalar ut en spänn för de som får eventuella skador. De tvångsåtgärder som rullas fram världen över står inte överhuvudtaget i popcorn till den risk som C21 utgör. Många blir av med sina arbeten på grund av att de inte är fullproppade med stearin. Och det händer i Sverige redan idag. Folk nekas vård på grund av att de är ostearinade. Det händer i Sverige redan idag. Australien, både de som har tagit spolarvätskan och de som inte har tagit spolarvätskan, tvångsförflyttas till karantänläger och hålls mot sin vilja endast baserat på att de träffat en smittad person. Inte ens fast de har testat negativt dag 3 och dag 7 får de åka hem. Och tar de av sig masken när de står på terrassen i det här staketet, utomhus får de 30 000 i böter. Alltså detta är drakoniska, satanistiska åtgärder, det ser ni ju själv. Österrike, tvångssterilning från februari 2022. Böter på cirka 40 000 SEK, eller fängelse för de som inte betalar. Idag är de som inte har tagit spolarväskan satta i husarrest i hela Österrike. Kanada. Osterinare får inte åka flyg eller tåg och matvaruaffärer har rätt att porta de som inte har tagit sterinet. Miljontals människor demonstrerar världen över mot dessa tvångsåtgärder. Men det syns inte i mainstream media. Typ som Aftonljuget, Expressen, DN, Fiaskot och Svenska Ljugbladet och Sydsvenska Blaskbladet. Alltså det finns ingenting där i, för de kopierar från CNN som snart inte finns längre. Varför är ni som är fullproppade med spolarvätska räddade för oss som inte har tagit spolarvätskan? Man ska ju vara skyddad av spolarvätskan. Vi har kanske olika källor för vår information, men jag ber er alla att respektera varandra och de val alla gör utifrån sina kunskaper, hälsoläge och annat som påverkar. Det är exakt vad jag har sagt hela tiden, att respektera allas val. Att vi skapar ett vi och dem, alltså apartheid som jag säger, skapar bara splittring. Och det verkar vara det man vill uppnå idag, när det till och med är så att politiker ondgör sig över illvilliga svenskar som inte är solidariska och drar i sig spolarvätskan. Behandla din granne, syster, farbror, förälder med kärlek och respekt. Vi har alla våra individuella val och det behöver respekteras. Ja, de valen gäller ju annat också, alkohol, droger, mat, träning, inte tränas, hur man svär och man snusar. Alltså, man gör ju en massa olika val liksom. Men här är det inte så att någon behöver vara rädd för någon annan. Det är bara direkt pinsamt. Om vi behöver visa pass för att få tillträde till vissa delar av samhället så är vi inte längre fria. Ditt pass går ut efter ett antal månader. Tänk på det, du som har tagit spolarvätskan. Och då måste du fylla på igen och igen och igen för att du också ska få tillträde till samhället. Är det en sån värld du vill leva i? Du som accepterar vaxpasset. Du som säger att alla ska ta stearinet så att vi kan gå på nattklubbar och bio och annat. Nej, det är väl nog inte den världen vi vill leva i, va? Så att den slutar så här helt enkelt. Fritt att kopiera texten, men skriv då att man har kopierat den så att säga. Och jag har bara läst upp den. Jag tycker att det är just det här som är grejen när vi gick hem då. I lördags var det, va? Vi har varit runt i stan lite grann, jag och Anna. Jag filmar lite på Gustav. Jag letar upp och letar efter den här jävla rosa bögästen som nu är en julhäst. Men jag hittar inte den. Anna hittar den såklart. Vi gick olika håll. Jag ska se om jag ska lägga ut den här filmen här till slut bara för att ni ska få se. Det är faktiskt ganska fint på Gustav Adolfs torg i Malmö. De har hängt julklappar och grejer upp i träden. Och för er som inte vet det så kanske det kan vara intressant att se. Jag tror jag bara filmat på några minuter så jag kanske lägger ut den här till slut. Och på hemvägen då så gick vi förbi Azalé, ett ställe här på Klasgatan på Möllevångstorget i Malmö. Och jag bara frågade vakterna och sen ägaren där då. Får vi komma in? Vi har inte tagit det liksom. Nej, tyvärr. Vi kräver vaxpass. Det var ju vakter, det var lång kö. Det är ett karaokeställe, bar, restaurang och sådär. Så att nej, det gick inte. Och då frågade han den ena ägaren där liksom hur det kändes. Att porta sina stammisar som har varit där i alla år. Stället har funnits sedan 70-talet. Han tyckte det var fruktansvärt. Framförallt som det är så att hans anställda och han själv inte behöver ta det. Den enda skillnaden för de anställda är att när de har avslutat ett pass,
Då kan de inte gå ut och sätta sig i baren och ta en öl, för att det är förbjudet. Så ni förstår själv. Tjejerna och killarna kan stå i baren och jobba en hel kväll och gå ut och servera och gå runt bland borden där alla sitter och står, sjunger karaoke, dansar och festar och vara med alla hela kvällen. Men de får inte ta en godnattöl efter jobbet med alla innan det stänger för att de är ovaxade. Du fattar själv att det är helt, helt sinnessjukt. Och det höll ju han med om. Och jag vet flera ställen i Malmö som har sagt till mig personligen. Och jag vet att vänner har sagt att har vi vakter, bara skicka en mess så möter jag det på insidan, på baksidan eller vid alltså varuintagen helt enkelt, va. Om de har speciella ingångar bak och så släpper vi in er. För att i mitt fall så vet ju folk att jag visar antikroppscertifikat. De vet att jag tar ansvar att jag inte skulle gå ut sjuk och sådär. Och de är ju själv immuna enligt vad vetenskapen säger. Och därför så släpper de in folk i alla fall. Jag pratade med en doktor idag. Jag frågade han rakt upp och ner. Jag känner ganska många läkare, men den här frågade jag bara spontant sådär. Jag känner faktiskt tre läkare i Malmö. Två aktiva och, ja, då blir det fyra. Två icke-aktiva. De icke-aktiva har jag inte frågat så här rakt ut, för att jag tycker det känns ganska svårt. Men då måste man fråga i sådana fall om de känner någon. Och så har jag sagt det till några släktingar, varav några av de här släktingarna säger till mig att de tycker jag gör helt rätt, medan någon vill polisanmäla mig. Alltså, om man kan få en doktor till exempel som är gift med sin fru som då är till exempel sköterska där på en klinik, så säger man till dem: kolla här, du är immunolog och du är forskare och du vet att jag har rätt, för du håller med själv. Jag har antikroppar. Är det någon som ska ha vaxpass så är det jag. Eftersom vi tar ju ansvar. Jag har en släkting i Kalmar. Han skriver ofta till mig. Han är jättehärlig, men han är lite trubbig med vissa grejer. Han skriver ofta så här: man måste ju ta ansvar liksom och ställa upp, och man måste ju lita på regeringen. Jag förstår ingenting man säger. Finns det någonting den här regeringen har gjort i 7 år, och klåparna innan också för den delen, som får er att tro att man kan lita på vår regering? Är det någonting som händer i Australien och i Österrike och i andra länder nu med fångläger, rena Auschwitz, fängelse, böter om man inte tar stearinet? Är det någonting som får er att tro att bidéntoaletten i USA, att man kan lita på dem? Vad säger ni för något? Det är ju fruktansvärt att ni ens kan säga det. Det är så jävla sjukt så att jag blir vansinnig när jag bara tänker på vad jag säger för något. Alltså jag blir helt väck att ni kan säga det till mig och till andra. Att vi ska ta ansvar. Jag tar ansvar, det är ni som inte tar ansvar. Jag går och kollar mig och har ett pass i mobilen som visar att jag har IgG-antikroppar. Hur många ska jag säga det här nu då? Tim, nu får du sluta prata om det här. Ja, men det här är nyheter. Jag har läst upp den här grejen. Jag har den här lilla skämtet här och jag kommer till roliga grejer snart. Men tänk er själv att då kan jag... Då liksom... Inga av de här vaxade människorna som landar på Kastrup, de går rakt igenom immigration. Och jag och Anna måste stå där med pinnen i näsan. Men de andra då? De smittar ju varandra på löpande band. Dubbelvaxade bara smittar varandra. Hur kan de få vara på nattklubbar och på karaoke-ställen och på ställen som tar över 100 pers och hockey och konserter och allting utan att bevisa att de har antikroppar? Det är ju det som är skyddet. Du är inte ett dugg skyddat för att du har ett pass. Fattar du väl, kära släkting i Kalmar och alla andra. Ni är inte dugg skyddade och tar ansvar för att ni har tagit två spolarvätskor i armen. Ni inte, skyddar inte er själv ett dugg om ni inte kollar vilken nivå av antikroppar ni har, så ni vet om jabben har funkat. Ja, jag ska ta den tredje snart, var det någon som sa till mig häromdagen. Ja, men vet du vilken nivå du har nu efter den andra? Nej, men det var 6 månader sedan, det är slut. Jag fyller på bara. Vilka jävla idioter som tänker så där. Så återigen, jag håller med om det här. Fritt val, gör som ni vill. Jag kanske tvingas till det förr eller senare, jag vet inte. Jag kanske blir smittad och blir sjuk, vem vet? Ingen vet någonting i det här sammanhanget, men att siffrorna stämmer inte. Det är mindre döda, det är mindre sjuka, det är mindre på AVI. Det är mindre på sjuksen överhuvudtaget. Allting är mindre, mindre, mindre. Men det hypas som fan och det ska maskas och det ska rena med det andra. Vem tror ni tjänar pengar på det här? Fisen och det moderna bolaget och Hansson och Jönsson, alla de här. De tjänar ju massor med cash på att sälja på
Den 64:e varianten som kommer med den 20:e vågen, 36:e spolarvätskan. Hoho, wake up! Så, tillbaka till den här doktorn som jag har kontakt med. Han håller på att titta på möjligheten att jag kommer in i kliniken, bokar en riktig tid till en riktig läkare, till en riktig sköterska. Men att den faktiskt bara skjuter en brev, råkar missa min arm på, sprutar ut skiten på golvet så att stearinljuset vaxar till golvet lite grann. Och så laddar han upp i min mobil. Och då frågar jag rakt ut, är jag oansvarig då? Läkaren, är han olaglig? Ja, han är olaglig. Han är oetisk och olaglig. Men, borde inte alla läkare göra det här? Borde inte alla läkare och sjuksköterskor i hela världen skita i de här satanistiska regeringarna och bara kalla in folk på löpande band och säga, vill du ha den eller vill du inte ha den? Vi laddar upp den då. Vi bara sätter en liten bock på det här att du har allergi till exempel, så vi vet vem du är till nästa gång. Så när du fyller på den tredje så sprutar vi den på golvet den med. Så laddar vi ändå upp den. Är det oansvarigt? Varför är det oansvarigt? Det är mer ansvar eftersom de vet om att jag redan har IgG som förstörs om jag tar skiten. Så om jag förstör mitt eget immunförsvar, jag förstör min egen kropp, jag förstör allting med T- och B-celler om jag skickar in en massa grejer som stör någonting som redan är gjort på naturlig väg. Förstår ni inte det? Varför vill ni att jag ska förstöra min egen kropp när vi ändå sen går ut och smittar varandra? Jag såg en läkare häromdagen. Han var gäst hos, sa jag det sist? Han var gäst hos Rudy Giuliani. Ja, det sa jag faktiskt. Och han sa ju rakt upp och ner att alla såna här irusinfektioner, alla som får en sån är mer eller mindre immuna for life. Helt och hållet immuna. Kan inte få det. Och om man får det så märker man inte och blir inte sjuk. Och varje variant så här som kommer nu, de är svagare och svagare och svagare. Så att enda sättet att det ska bli folkimmunitet då, det är egentligen att alla får det. Så att alla har haft det. Så att alla är immuna. Då har inte iruset någon ny gäst att våldta och våldsgästa, så att säga, hoppa över till. Kan inte hoppa över till immuna. Men så länge vaxade fortfarande blir smittade och inte har haft det, och inte har naturliga B- och T-celler och naturliga IgA, så kan iruset hoppa omkring så här. Så blir, är det vi som tar ansvar som är immuna. Vi får inte ha vaxpasset. Det är alla ni som är dubbelvaxade som borde sitta hemma och inte få gå ut i sådana fall och smitta ner oss och andra. Damn! Men som sagt, det är bara när jag spekulerar i hur det borde vara om man ska se till forskning och vetenskap. Egentligen tycker jag att det borde inte vara någonting. Alla borde få ta iruset om de vill. Eller förlåt, stearinet om de vill, spola vätskan. Alla borde få ta det. Det ska vara fritt val. Precis som all annan medicin. Min läkare kan rekommendera mig att jag tar Ventolin och Genova när jag har luftrörskatarr. Men han kan ju inte tvinga mig för att jag ska få gå på Ica. Jag kan gå ut och hosta som ett svin med bronkitis och smitta ner hela jävla fucking där stället på Klasgatan. Ingen som bryr sig. Men har man ett virus som är det minst farliga av alla som har varit på år och dag. För att förra åren, om man tittar på de här som låg på AVI och alla som dog, vet ni varför inte ni är lika skrämda som nu, ni som är skrämda? Det var ju för att det var ingen massmedia. Ni såg inte folk med masker. Ni såg inte plexiglas på Ica. Så ni tänkte inte på hur många som låg på AVI. Det var ingen som skrev vilken arbetsbörda det var på sjukan, hur många som kollade vippen. Kapisch? Ja, så är det med det. Nu avslutar vi det. Jag var tvungen, alltså det är ju så. Lite tråkigt va? Men det är, inte, det är ju så att man måste ju faktiskt uppdatera sig och prata om det här. Och jag har min kanal till vad jag vill och nu blev det så idag igen. Men nu ska jag avsluta med en jullåt som är så där lagom bra, lagom härlig. Och det är med min egen palmmordet utredare, när jag säger min egen och min egen favorit då. Otto, va? Ottos Insight. Otto Ekeri har gjort en sån jävla cool jullåt. Den är både bra och texten är både rolig och ganska sägande och talande. Det finns många jullåtar som är gjorda lite så här. Men i det här fallet har ju de fått till texten skitbra, han och hans vän. Och det är både lite Dylan-stuk och Ulf Lundell-stuk. Jag tycker det är en jävla blandning av Lundell och Dylan helt enkelt. Ni får se vad ni tycker om den. Och eftersom det är Lucia idag. Är det det? Ibland så säger jag bara saker rakt upp och ner.
Nej, för fan. Det är ju den 4 juli då. Fan säger jag, det här är ett gammalt avsnitt. Nej, såklart inte. Det är Lucia, klockan är 25. Ska se om jag får ihop det här. Köpa ny kamera imorgon. Hoppas jag kan göra. Och ja, sköt om er. Ta hand om varandra. Var inte rädda för livet. Måste ni resa, då vet ni vad ni måste göra. Måste ni inte resa, kämpa emot. Framförallt så måste vi få våra medmänniskor som har tagit vaxet, stearinet, spolarvätskan att respektera oss, att förstå att vi inte är farliga för dem. Även om man ska bli mindre sjuk av den här spolarvätskan, så det är nästan till så jag skulle vilja rekommendera alla som har tagit två jabbar. Gå ut och bli smittade. Det är enda chansen att ni blir immuna. Då får ni naturliga antikroppar så småningom. Det bästa ni kan göra är att låta skiten gå ur istället för att ta den tredje. Fast det är klart, om ni tar den tredje för att kunna uppdatera resepasset och ICA-passet och alla möjliga pass, för snart får vi inte åka tåg ens gång. Ni ser ju själva att man inte får åka tåg och flyg inrikes i hela Kanada, Australien, Österrike får inte ens gå ut på gatorna. Inbilla ner att det inte kommer att öka här också. Vår regering är lite fegare, för vi vet var de bor. Men nej, det kommer att bli lite värre hela tiden, tyvärr, med det. Fan, kom in på det igen, det är fruktansvärt. Man blir liksom hjärntvättad av att snacka om det också. Skitsamma, nu kör vi! Jag ska se om jag kan lägga in min lilla lördagspromenad på Gustav som extra avslutning till sist. Men här i alla fall nu så kommer god jul och gott nytt år från Otto. December, mörkret faller och snön den vräker ner. Kommer känna livlig och näringsidgarna ler. Ditt saldo går mot minus, din plånbok är som så. Butiksbiträdet säger god jul innan du går. Du drar upp rullgardinen, där ser du farbror Frost. Brevbäraren han fyller brevlådan med post. Räkningar i drivor och julkort där det står. Vi ber om att få önska god jul och gott nytt år. Det var någonting som hände långt bort för länge sedan, då Josef och Maria kom fram till Betlehem. Pojken där i krubban, han satte sina spår. Det är därför vi nu firar god jul och gott nytt år. This is
lösa till gåvornas tid. Och här står du och smeder den gröd som bränner vid. Svärmor är på lyset, granen barrar där den står. Se gräshoppa som steg och jul vartenda år. Glöggen den är slut nu, en vaniljet är läst. Du lutar dig tillbaka, så uppsvullen och dess. Klappar dig på magen, tjuvtjockt som du mår. Allting ska betalas i januari nästa år. Tjena, tjena. TV Team Sweden. På Gustav i Malmö. På jakt efter bögahästen. Här gör de alltid coola grejer. Men inga paket i de här träden här. Och ja. Fjärilar eller vad det är för någonting. Det kan vara ganska fint. Anna gick iväg. Hon inte var med på film. Hon inte var med i TV Team Sweden. Vad är det för tjej man har som inte vill vara med? Här har de gjort såna här terroristattackblockader. Ser ni det? Det är så betonggrejer. Vet ni varför de har gjort det? Jo. För att folk inte ska kunna köra in och döda folk när det är julmarknaden. För här öppnar ju upp julmarknaden nu. Med glögg och grejer och ja, ni vet, alla de här bodarna här. Som i Köpen, Danmark och Berlin och så. Men vad fan är bögahästen? De skulle ha gjort om den till någon sån här jävla julhäst ju. För 300 000. Har de inte öppnat? Varför? Undrar varför de här inte är öppna nu? Ja, de kanske har tagit bort den här bögästen. Upp, där kom en galning på cykel. Ska filma där lite, bara se vart min Anna tog vägen, det vet man aldrig. Malmö City. Ja, nej. Nu gick Anna iväg bara. Men här har de gjort ganska fräscht. Men det ser ut som att bögästen är borta. Vi får vara glada för det. Lite rena där eller vad det är där borta. Ah, ja. Jag lägger upp det här klippet tillsammans med något annat imorgon söndag. Det här är lördag kväll från Malmö. Falafel City. Borgmästaren. Tjena.